Venesta, Viharje, en reparación son tar 30 mark kostar 1050 kronor. För 4,50 mark blir kostnaden 1350 med 5 timkostnaden då. Då har vi två punkter. När man har två punkter så kan man leta efter K. Så har vi 3 och 1050. Och den andra punkten är 4,5. Och sen har vi 1350. Okej? Så vårt K nu är lika med 1350 subtraherat med 1050. Dividerat med 4,5. Subtraherat med 3. Så får vi 300. Dividerat med 1,5. Eller 3000. Dividerat med 15. Så om vi tar med 3 där då. 3 där. Så har vi 1000 genom 5. Och det måste vara 200 kronor per timme.